Att tjäna dig är min vilja, att få höra din röst min bön, att vittna om dig mitt uppdrag, att få möta dig blir min lön. Jesus, att tjäna dig är min vilja, att få höra din röst min bön, att vittna om dig mitt uppdrag, att få möta dig blir min lön. Jesus, det liv jag vi har samlats för att be ikväll. Vilka medverkar? Ja, det är Caroline Wedlund. Och snart kommer Peder Skog läsa Herrens ord. Men det är inte bara de som medverkar. I ett bönemöte är vi ju alla medverkande. Eller hur? Ingen är åskådare. Alla medverkar. För nu ska vi be tillsammans. Varför möts vi och ber? Vi kunde väl ha stannat hemma och bett var för sig. Varför möts vi? Ja, det är nämligen så att det finns en alldeles speciell kraft i att man möts tillsammans och ber tillsammans. Man förenas i bön och så ber man. Bibeln använder uttrycket i ett ackord. Du vet, det är vackert. Vi hörde ju musiken alldeles nyss, de olika ackorden. Det smälter ihop, det är olika toner men det är ett ackord. I kväll har vi olika röster, olika infallsvinklar men ett ackord i bönen. Så välkommen att medverka ikväll i vårt bönemöte. Ska vi be tillsammans? Herre, tack att vi får mötas ikväll. Vår vilja det är att tjäna dig precis som vi sjöng. Att höra din röst. Och tack att vi tillsammans ikväll får bära fram våra böner till dig. Tacka dig för det i Jesu namn. Tack att du är i vår mitt. Tack att du hör våra böner. Tack att du är engagerad i de olika bönämnena. Tack att du vet om precis hur vi har det, hur andra har det. Och du är här nu för att lyssna in och agera. Tack att du sänder änglar ikväll. Tack att du gör under ikväll. Här i vår mitt, men runt om i det som vi ber för. Tack att vi tror att du är en levande, uppstånden frälsare. Med makt att förändra, med makt att gripa in. Med makt att göra under. I Jesu namn vi tackar dig. Amen. Då tänkte jag att vi tillsammans skulle sjunga tillsammans mer kärlek, mer kraft, mer av dig i mitt liv. Mer kärlek, mer kraft, mer av dig i mitt liv. Mer kärlek, mer kraft, mer av dig i mitt liv. Jag vill lova dig av hela mitt hjärta. Jag vill lova dig av hela min själ. Jag vill lova dig av hela min kraft. Du är
mer kärlek, mer kraft, mer av dig i mitt liv. Mer kärlek, mer kraft, mer av dig i mitt liv. Jag vill lova dig av hela mitt hjärta. Jag vill lova dig av hela min själ. Jag vill lova dig av hela min kraft. Du är min Gud. Du är min Gud. Som en mäktig vind kommer Guds ande och fyller atmosfären med renhet. En ande av förväntan från himmelen uppenbarar för oss Guds vilja idag. Guds vilja idag. Kom helig ande med renhet. Kom helig ande med din kraft. I dig så har vi vår styrka. Allt vi behöver finns i dig. Som en mäktig vind kommer Guds ande och fyller atmosfären med renhet. En ande av förväntan från himmelen uppenbarar för oss Guds vilja idag. Guds vilja idag. Kom helig ande med renhet. Kom helig ande med din kraft. I dig så har vi vår styrka. Allt vi behöver finns i dig. Allt vi behöver finns i dig. Ja, du vet ju om att du kan skriva in ett bönämne på böne-sms-telefonen vi har. Och numret finns just nu då i bild. Du använder det numret och så textar du ditt bönämne om du vill att vi ska be för dig ikväll. I eftermiddag så fick jag ett mejl med en hälsning i som jag inte bara berörde mig utan oss alla. Och vi ska se det, om vi kan få upp den på skärmen. En hälsning faktiskt ifrån Thailand. Hej! För er som inte vet så heter jag Alma och jag går på Göteborg bibelskola. Och under våra klassår så har vi en 3 månaders period av praktik där man får välja att vara utomlands eller i Sverige. Och jag valde då utomlands och har hamnat i Thailand. Jag åkte hit med 3 andra, Tilda, Harald och Jonathan. Och vi har varit här ungefär 5-6 veckor. Och vi bor i en distrikt som heter Prao som är 2 timmar norr om Chiang Mai. Så vi är i norra Thailand och vi bor i en by som heter Panai. Och vi har då vår praktik på ett elevhem här. Så vi lär ut engelska till barn som bor på det här elevhemmet. Och de barnen kommer från olika byar uppe i bergen och från
Lahubia, så de tillhör en minoritetsgrupp här som har ett eget språk, en kultur. Och vi har då fått lära ut engelska till dem. Och de bor på det här elevhemmet så att de ska kunna få gå klart till skolan. Och det har varit så fint att få ta del av deras kultur, att få inblick i det. Och de är så generösa, så inbjudande och inkluderande att vi känner oss verkligen omhändertagna. Och verkligen välsignade att få vara här. Och det har varit så fint också att vara omringad av så vacker natur, av bergen och risfälten. Och få lära känna personalen och barnen här och folk inne i praobyn. Även om det var svårt språkmässigt och med den utmaningen. Men det har varit väldigt underbart. Och vi ska nu ha 4 veckor av summer camp, för de har nu sommarlov. Så nu har vi 4 veckor där vi ska också ha summer camp med dem. Och lära ut engelska och fortsätta med det och hålla olika aktiviteter. Så tack så jättemycket för era stöd och era böner. Om ni vill se lite mer av vad vi gör så har vi ett Instagram-konto som heter Prao Patrol. Prao som är P-H-R-A-O Patrol. Tack så mycket. Hejdå. Ja, visst är det härligt att se Alma, en av ungdomarna som har växt upp här i församlingen och som nu är alltså i Thailand och vill tjäna Gud. Vad framtiden har för henne, det vet vi inte. Inte hon heller kanske. Men vi förstår att Gud vill använda henne. Vi har kunnat bidra lite grann med en slant ifrån församlingen till hennes resa och hennes insats. Men ni hörde att hon tackar för förbön. Det är kanske ännu viktigare. Det tror jag faktiskt. Är det någon nu som vill be för Alma? Och så är vi med allihopa och ber för henne. Någon som höjer din röst och så ber du för Alma och hennes kamrater nu då i norra Thailand. Tack Jesus. Herre, jag tackar dig Jesus. Herre Jesus, Herre Jesus. Åh Gud, Gud. Halleluja, halleluja. Tack Jesus, tack Jesus. Tack Herre Jesus Kristus. Att för det hur du har lett Alma och hennes kompisar. Här är vi bara lovprisar och tackar att de får arbeta med det som de gör nu i Thailand. Här är vi gläds med henne och med hennes kompisar. Lära engelska, lära sig av kulturen, allt det där som vi hörde. Så här är tack att du är med dem i fortsättningen också. Och tack här för möjligheten att de får förmedla det bästa budskapet i hela världen. Att det finns hopp i ditt namn, Herre. Att det finns ljus i ditt namn. Att det finns en evig framtid i ditt namn, Jesus. Och att du älskar alla dessa barn och ungdomar och vuxna. Herre, tack Jesus. Din rika välsignelse och närvaro. Tack Jesus, Jesus. Tack Jesus, tack Jesus. I deras arbete där, i deras tack Jesus. I allt det som de gör. Och tack Jesus, Herre, tack Jesus. Det finns massor med änglar. Herre, all lovprisning och tack till dig. Tack Jesus. Att vi får be om änglar för Gud. Tack Jesus, tack Jesus. När de är där. Tack Herre Jesus. Tack Jesus. I ditt namn. Amen. Amen. Ja, Thailand är långt bort, men det finns missioner i Europa också. Leif säger ju här, du har ju precis kommit ifrån Bryssel där vi har en av våra missionärer. Kan du inte komma och ge en hälsning från pastor Josef som vi är med och underhåller? Ja, min fru och jag, vi blev inbjudna ner dit för att Josef som är pastor där och föreståndare, eller har varit föreståndare, han fyllde 80 år. Och sen hade de 60-årig bröllopsdag. Och sen har de 8 barn och 28 barnbarn, så de ställde till med en stor fest. Och det trevliga var att föräldrarna visste ingenting om den här festen som de hade ordnat och hyrt på ett ställe. Och när en del folk kom och ringde och sa vi beklagar, vi inte kan komma till festen, så svarade Josef, vilken då fest? Jag vet inte om det här. Så att det var en total överraskning för dem där. Och Barbro och jag var ditbjudna och de visste inte att vi skulle komma heller, så förvåningen var stor. Men det var ett hjärtligt och fint
fin högtid där som vi fick vara med om. Sen på söndagen så var vi med i kyrkan som Josef har varit med och grundat för 24 år sedan. Nu har de sin egen lokal. De har fått hyra på olika ställen i stan. Nu har de sin egen lokal. Och vi samlades i övre salen och det var fullproppat då. 248 stolar finns det där. Och ner på källarplanet eller ner på våning 1, där kommer de ha sin stora sal. Kommer att rymma närmare 500 personer. Och det är jobb som de har på gång. De har ju inte fått stöd från någonstans utan de fixar det här själva, inköp och håller på och bygger, och det tar inte så där våldsamt kort tid utan det tar sin tid, va? De ska samla ihop pengar till det. Men dopgraven hade de byggt och den var färdig och där hade man redan döpt 26 personer för någon vecka sedan. Så att det är väckelse, och när man i församlingen där som sed var, det var roligt för oss att komma tillbaks till den afrikanska seden. Slippa höra svenska, vi pratade deras språk och så vidare. Men så gjorde de så här som man alltid gör i kyrkan. Man ställer sig upp och sen frågar pastorn: vill ni nu sända hälsningar tillbaka till församlingen Eskilstuna? Så räcker ni upp en hand och svarar ja. Du vet, det var en skog av händer där. Så ta emot den här hälsningen från vår systerförsamling i Bryssel. De gör ett bra arbete i Europas huvudstad. Tack Herre Jesus för vad du gör nere i Bryssel. Tack för församlingarna nu som finns i Belgien, Herre. Från Bryssel har det utgått så det finns 3 andra församlingar i landet. Tack för att du välsignar pastor Josef och hans fru. Och du välsignar också hela församlingen, Herre. Och de nya som tag i och tar ansvaret, Herre. Tack för att vi får bedja för dem, Herre. Och tack för vad du gör, Herre. Du frälser människor där som låter sig döpas och läggs till församlingen. Vi tackar dig, Herre, för den stora familj som vi är, Herre. Och en gång så ser vi framåt, Herre, att snart få samlas hemma hos dig, Herre. Och det kommer bli ett underbar dag då, Herre. I Jesu namn. Amen. Ja, då är väl underbart att sjunga. Du är vår far Gud och vi älskar dig tillsammans. Du är vår far Gud och vi älskar dig. Vi lyfter upp ditt namn på jorden. Låt ditt rike få bli synlig i vår lovsång och dina mäktiga ord ibland oss bor. Ära vare Gud, den allsmäktige som var och är och som skall komma. Ära vare far Gud och vi älskar dig. Vi lyfter upp ditt namn på jorden. Låt ditt rike få bli synligt i vår lovsång och dina mäktiga ord ibland oss bo. Ära var som vanligt så har det kommit in rätt mycket bönämnen och det är tacksägelseämne i sig. Men i alla fall,
Stå med mig i bön gällande en situation på jobbet, att Gud griper in. Kära Jesus, du ser hur det kan vara på en arbetsplats där olika viljor råder. Tack Herre för att du ser och förstår. Och när vi beder tillsammans Herre, så har du en lösning på det här problemet. Så att det inte sprider sig runt omkring och griper omkring som en cancersvulst. Utan Herre, du ska lägga din frid både i och över allt det här. Tack Herre för att du nu välsignar, så att det blir frid och lugn och ro på jobbet. Och du löser det här på bästa sätt, på ditt sätt. Du griper in Herre. Amen. Ber för ett gudomligt ingripande, ett helande mirakel från Jesus. För inflammation i brosket på utsidan av öronen. Kondrodermatit heter det. Har varit till läkare, fått stark kräm. Besvären kommer dock tillbaka. Därför ber jag om helande mirakel direkt till Jesus. Kär Jesus, du är den store läkaren. Och det är till dig vi vänder oss, Herre, när inget annat förmås. När våra vanliga läkare inte kan utföra det som du kan göra, Herre. Så vill du gripa in, Herre. Det är ett problem det här, när man har ont i öronen. Tack Herre för att du vill göra så att den här människan kan ligga på sidan när hon sover. Utan att det gör ont, Herre. Tack Herre för att du vill hela det här brosket i öronen, Herre. Den här inflammationen, att den går bort, Herre. Tack Herre för att du griper in. Det är besvärligt. Men du har helat sjuka Herre. Och du har öppnat ögonen på blinda. Och till och med renat och helat spetälska Herre. Så det här med öronen är inget större problem för dig Herre. Tack Herre för att du nu räcker ut din hand Herre. Och lägger på den här kvinnans öron Herre. Och helar henne. Så att hon kan nästa vecka komma här med ett tacksägelseämne. Om vad du har gjort i hennes liv. Tack Jesus. Amen. Två stycken bönämnen här. Det är, står så här, att hjälp mig med arbetsförmedlingen och A-kassan i Jesu Nazarens namn. Och det står så här också, be för en pastor som opererat ögonen att Herren tar bort varet och dubbelseendet. Herren förmår allt. Ja, tack Jesus för att du ser de här allvarliga bönämnen här. Tack för att du ser den nöd som ligger bakom det här. Tack för att du ser de behov som finns i den här hjälpen med arbetsförmedlingen och A-kassan Jesus. Vi vet inte exakt vad som ligger bakom Herre, men du vet och vi vet att du kan gripa in och du kan förändra och du kan hjälpa Herre. Och du kan få den här personen lugn i sin nöd med A-kassa och arbetsförmedling Herre. Tack för att du svarar på bön Jesus. Tack för att du ser den här pastorn som opererat bort var och du, tack för att den här pastorn som opererat ögonen och vi får be att Herren ska ta bort var och dubbelseende ur hans ögon Herre. Tack för att du förmår, tack för att du kan hela Herre. Tack käre gode Jesus att du är en stor läkare som kan göra under. Tack för att du kan lägga dina händer på den här pastorn och du kan hela Herre. Tack för att du förmår Jesus. Amen. Ja, då tar jag först tacksägelseämnet här. En liten berättelse. Jag blev helad i halsen. Jag kunde inte svälja någonting. Men jag blev helad och nu är jag hel. Tack vare Jesus, äran till honom. Ja, härligt med människor som vänder tillbaka och tackar Gud. Och nu får vi tacka med den här personen som har upplevt det. Tack för helande under, Herre. Tack för att du gör såna här under och för att du låter inte sjukdomar bara
mala ner oss så att säga i bedrövelse och svårigheter, utan nu får vi anledning att tacka dig för det under som du har gjort och för den helhet som den här personen känner. Tack Herre för att du ska vara med honom eller henne i fortsättningen, gode Gud, och låta det vara ett vittnesbörd om att du är den som kan hjälpa när vi hamnar i svårigheter. Amen. Och så är det någon som vill ha Guds ledning till, för en, och be för en person så att den kommer till rätt församling och vill vara i övrigt ledd i allt. Ja, Herre, tack för att du leder oss på rätta vägar för ditt namns skull. Och tack för att du låter oss hitta ett andligt hem som är precis bestämda för oss, Herre. Tack Jesus för att vi får göra som vi sjunger i en sång. Vi får bo i Jesu namn. Och där får vi känna oss hemma och trygga. Låt den här personen hitta rätt, Herre. Och vi tackar dig för att varje församling ska vara en öppen famn. Och en helhet där som man kan välkomna till. Tack Jesus för att vi får göra som du. Vi får stå med öppna armar. Gud välsigna vår ingång och vår utgång till evig tid som du säger. I Jesu namn. Någon vill tacka också för arbetet. Nya bostaden och kattens situation har ordnat sig. Ja, det är härligt. Och jag har påmint varandra många gånger. Både människor och djur hjälper du, Herre. Så låt oss vara tacksamma och säga tack Jesus för att personen här har fått ordning på det mesta vad det verkar. Ett arbete och ett husdjur som fungerar väl på den nya platsen och bostaden, Herre. Vi tackar dig för det. Det är också ett stort tacksägelseämne. Tack att du ska leda och hjälpa i fortsättningen. I Jesu namn. Och så barnen här då igen. Tydligen någon församlingsmedlem här som ber för sina barn. Och jag tror åtminstone att det gäller deras frälsning. Så det är angeläget. Ja, Herre, tack för att vi får tro på dig, den levande uppståndne frälsaren, Herre, som vi har påmint oss nu i påsken. Tack för att du står där och säger att du är vägen för oss, du är sanningen och du är livet, Herre. Och tack för att vi får tro, vi får bekänna ditt namn, vi får bekänna vår tro, Herre. Men vi får inte bara det med ord, Herre, vi får leva i Kristus. Och vi får leva livet i dig, Herre. Och nu ber vi för de här barnen att de ska få uppleva den frälsning som den här personen tänker på. Och tack Jesus för att du ska låta det bli angeläget för dem. Och det ska bli välsignat och det ska bli överraskningar, Herre, som inte kan räkna ut själva. Men du ska överrumpla och överraska, Herre, så att de här barnen blir frälsta. Tack för att du vill leda de unga och har blivit äldre och kommit en bit på väg så vill du frälsa då också, Herre. Du tar inte ställning till om vi är unga eller gamla. Tack för att vi får komma i alla åldrar. Men vi tackar dig för att du vill vara med från en bestämd dag och tid. Tack att du kan låta det bli ett avgörande, Herre. Och tack för att du kan låta det bli ett bönesvar i Jesu namn. Amen. Jag måste ta tillfället och få lämna ett litet vittnesbörd när jag fick mikrofonen här. Min relation till den helige ande är ganska okomplicerad, tycker jag. Han hjälper mig, han är hjälparen.
Och när jag tittar tillbaka på saker och ting som har hänt så ser jag, ja men det här gjorde inte jag, det här var ju hjälparen som gjorde. Och det här kanske kan vara bra innan vi ber för de här bönämnena också, veta att så här kan det gå till. Jag hade ett frysskåp som inte behövdes längre. Peder var inte så intresserad av det på second hand. Jag vet inte varför, det var ett fint frysskåp faktiskt. Men jag funderar på hur ska jag göra med det här. Det stod bara i vägen. Och jag tänkte, ska sätta upp en lapp i trapphuset att de får komma och hämta dem som vill. Nej, jag kom inte på någon bra lösning på det här. Och så några dagar senare så träffar jag ett par av grannarna som bor på samma våning som jag. Och fråga, kom jag bara på så där att jag ska fråga dem om frysskåpet. Nej, vi behöver inte något sånt. Ja, så gick det några dagar till och så träffade jag dem igen ute på gården och sa, du, det där frysskåpet, jag har en dotter som kanske behöver ett. Jaha, vad bra, sa jag. Vad kostar det? Ja, det kostar ingenting, bara de hämtar det. Ja, sen hörde jag inget mer. Och så några dagar senare så ringer telefonen från ett okänt nummer. Jag väntade några signaler så att det inte var någon försäljare eller sådär. Och så presenterar sig mannen som en måg till dina grannar. Du hade ett frysskåp. Ja, sa jag. Och nu såg vi att du ska spela i Sankt Eskilkyrkan på söndag. Då kommer vi dit och lyssnar. Och kan vi ta det där frysskåpet efter? Ja, visst, ja, det går bra. Och det blev så. Och de kom och hämtade frysskåpet och skulle betala. Nej, jag ska inte ha någonting, så. Ja, då lämnar vi en slant till församlingen, sa de. Och då blev jag ännu gladare att det hela löste sig så där fint. Och så där upplever jag, jag har ett väldigt dåligt minne, så jag kan inte berätta alla tusentals härliga såna här minnen jag har genom åren på hur den heliga ande har hjälpt mig med olika saker. Men det är så faktiskt. Kan det vara lite tröst och hjälp när vi ber, så är det bra. Här är en som ber just om hjälp att få klarhet i ett beslut om utbildning. Ber att Gud ger mig tydliga svar och vägledning så jag kommer på rätt väg. Ja, tack Gud för att vi får lämna såna här böneämnen till dig. Och vi vet att du bryr dig verkligen om såna här saker. Du leder, kanske inte på det sätt som vi har tänkt från början, men när vi tittar i backspegeln så ser vi att där var du med och där hjälpte du. Tack för att du vill hjälpa den här personen att komma rätt i livet med utbildningen. I Jesu namn ber vi. Amen. Och så är det en ung kvinna som behöver hitta tillbaka till Herren. Hon heter Maria, står det här. Ja, tack Herre för att vi får lämna såna frågor till dig också. Människor som har halkat av vägen och hittat någonting annat, men som behöver komma tillbaka till dig, Herre. Du står där och väntar med öppen famn på att Maria ska komma tillbaka till dig. Vi ber att hon ska få se det med sina ögon, att hon ska få uppleva att du verkligen älskar henne och vill ha henne tillbaka. Tack för att vi får be till dig. I Jesu namn. Amen. Vi står ju på ett stadigt grund. Både vad som Gud har sagt i sitt ord och vad Jesus har sagt i sitt ord. När vi ber här för varandra. Och vi vet ju att han lever, vår Herre Jesus Kristus. Och så underbart, Mats, det här med helige ande. För att det är ju han som verkställer. Det är ju han som verkställer Jesus säker. Så han som lever och som har skickat helige ande för att hjälpa oss, leda oss. Och allt det där som Jesus har sagt, hur han som lever idag vill hjälpa även idag.
Så, be för min mamma som opererade bort en tumör i ljumsken för en månad sedan och att såret läker. De har hittat en ny tumör bredvid. Herren har makt över tumörer och sår. Och det instämmer vi, eller hur, med. Så Herre Jesus Kristus, du som lever och har levt igår och idag och i all evighet. Så Herre Jesus Kristus, i ditt mäktiga namn, du som har makt i hela världen, all makt har du. Nu lägger vi våra händer på den sjuke i denna stund, på den tron som har skickat böneämnet, att du har makt över tumörer och du har makt över sår. Så i Jesu Kristi namn förkunnar vi helande för den här personen. I Jesu Kristi namn, bort alla tumörer och såren läks. Tack Herre att du står för ditt ord. I ditt namn Herre. En av våra systrar har det svårt och hon är så trött och ledsen. Och hon behöver Jesus helande. Hans händes vidrörande. Herre Jesus Kristus. Du som har kommit att, eller sagt att kom till mig. Ni som alla bär böder och är trötta och bär böder. Så Herre, nu kommer vi den här systern till dig Herre. Herre, vi litar på och vi är helt 110% säkra på att du vill lyfta bort den här tröttheten och ledsamheten. Så Herre, gör ditt verk på det sätt som du vill göra det. Herre, du vet precis vad den här systern behöver. Du vet precis nyckeln. Så tack Herre att du gör det. Tack att du läcker dina helande händer på henne i detta nu när vi denna samling ber för henne. I ditt namn, Herre Jesus. Och jag vill säga till dig som du har väntat på länge, länge ett bönesvar. Tro på Jesus. Han vet vad han gör. Även om det dröjer, så en dag sker det. Tack för att ni ber för min bror som har cancer och måste opereras. Be att det blir bra och att han blir frälst. Ja, Herre, vi ber för den här mannen. Vi ber för hans bror. Herre, vi ber, du vet om hans situation och vi bara lägger det inför dig, Herre. Vi ber, ta hand om honom. Hjälp läkarna som opererar och välsigna honom att han i det här får uppleva din hjälp. Som leder honom fram till en personlig tro på dig. I Jesu namn. Amen. För drygt ett år sedan hade vi besök här i församlingen av en pastor från Afrika som heter pastor Matthew. Kommer från Uganda. Ni kommer säkert ihåg honom. Han är en viktig andlig person i norra Uganda. Han är pastor för en hel region. Ni vet... Han har mycket, ett stort område, men att ha en bil, det är bara en dröm. Utan han åker ju motorcykel. Och nu har han varit med om en olycka just med motorcykeln. Och knät har skadats. Så att eventuellt måste han opereras. Och ni vet, för oss, vi åker in och blir opererade. För honom så kostar det pengar. Så vi ska be för Matthew att han får uppleva ett helande i sitt knä. Så han kan fortsätta sin tjänst. Vill ni vara med? Herre, du vet om vår kära broder Matthew. Tack för hans hängivna tjänst för dig. Tack att han vill tjäna dig med sån iver och med sån kallelse som du har gett honom. Och nu vet du om hans belägenhet, den här knät som är skadat. Vi ber i Jesu namn, lägg din genomstungna hand på hans knä. Och låt kraft gå ut ifrån dig till läkedom och hjälp. Välsigna honom Herre, välsigna hans familj, välsigna församlingarna där han tjänar. I Jesu namn. Amen. Amen. Caroline leder oss i någon ytterligare sång och sen lyssnar vi till Peder som delar Herrens ord med oss.
Ja, jag kände att jag skulle jättegärna vilja att vi tillsammans sjunger Hörnsten. För den är ju verkligen att... ja, vilken tur att vi har Jesus. Och när vi är svaga, då är vi starka i frälsans famn. I livets storm han, Herre, är. Jag blev så inspirerad, Mats, när du vittnade. För att jag bara kände då att jag skulle vilja, som en liten uppmuntran kanske till någon. Jag bara fick det i huvudet. För 8... Eller nu, det var ju 2... Nej, kanske för 15 år sedan ungefär, så blev min mamma cancersjuk första gången. Och så var det väldigt mycket olika saker i familjen. Och ja, men oj, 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 vad tungt det var, allting var. Och sen helt plötsligt så säger våran son till mig en kvällen att tänk att jag tror att Jesus struntar i oss. Och sen gick han och la sig. Och jag sa till Gud att du, jag tänker inte hålla på att springa efter och tycka att jo, men nej, utan ta hand om det här. Och sen kom han, så kom han till oss på morgonen och var helt, alltså han bara lös att Jesus kom och pratade med mig i natt. Han hade satt sig vid sängen och sagt att jag struntar verkligen inte i er. Jag finns här. Tror du på mig? Vill du följa mig? Så han döpte sig faktiskt efter den upplevelsen. Jag vill bara säga det. För att det, ja, som en uppmuntran. Mitt hopp är byggt i evighet på Herren vår rättfärdighet. Ej något eget bär jag fram, men litar helt på Jesu namn. Jesus Krist, hörnsten är, svag blir stark i frälsans famn, i livets storm han Herre är överallt. När jag och i beråd jag finner vila i hans nåd. När stormen yr kring strand och skär har jag mitt säkra fäste där. Har jag mitt säkra fäste där. Jesus Krist, hörnsten är, svag blir stark i frälsans famn, i livets storm han Herre är överallt. När jag hör bastunens ljud, låt mig bli funnen i dig Gud. Stå klädd i din rättfärdighet, få prisa dig i evighet. Få prisa dig i evighet. Jesus Krist, hörnsten är, svag blir stark i frälsan.
livets storm han Herre är överallt. De här kvällarna så har vi ju ett ämne som heter lärjungaskap. Och när jag fick frågan om den här kvällen så såg jag att nummer 10 var min. Och så stod det så här, en lärjunge älskar. Och jag tänkte direkt, ja men käre någon, alltså ärligt talat, det här blir ju inte lätt alltså. Varför fick jag det ämnet? Alltså, för att på något sätt så kände jag att det är ju ingen som kan tvinga någon att älska. Alltså om jag säger det till dig så kan du liksom inte skapa kärlek. Det går ju inte. Det funkar inte. Liksom, det är ingenting som man kan säga älska, punkt. Det är liksom, det går inte. Kärlek är någonting som är äkta. Det krävs någonting mer så att säga. Det är en gåva vi får. En kraft som kommer inifrån. Som inte går att hitta på liksom. Eller hur? Kan inte konstla fram. Den måste vara äkta. Annars så blir det liksom som att vi sätter på en mask. Och så på det sättet så tror vi att vi kan säga att vi älskar. Därför kände jag att nej. Alltså en lärjunge kan man verkligen säga älska. Det går inte. Det måste finnas något som driver fram det inom oss. Så jag tyckte det var ganska knepigt. Får jag lov att säga. Sa det till Marita innan här. Liksom så här. Men så började jag fundera lite grann. Och det är väl tur att man inte liksom sätter punkt där man tänker så. Så jag började fundera lite att det finns något djupare. Det finns något som inom lärjungaskapet som rinner upp i en kärlek. Som är nästintill omöjlig. Men ändå är så innerlig. En kärlek som älskar utan att någon har tvingat någon. En kärlek som börjat utan att få något först. En kärlek som gjorde det liksom ändå. Som älskar ändå, älskade liksom innan på något sätt. Innan förälskelsens träffen, kärlek som var från allra första början, som verkar komma ur djupet någonstans. Som liksom inte går att ta så här, liksom det bara finns, utan den finns där djupt, innerligt i en tillgivenhet. Genom ett samröre som verkar ha andra parametrar än en snabb flört eller någonting annat. Så texten som jag tänker det är ju från 1 Johannes 4:19. Den säger så här, vi älskar därför att han först har älskat oss. Jag säger det en gång till. Vi älskar därför att han först har älskat oss. Innan. För väldigt länge sedan känns det nu. Vi är någonstans i början på 90-talet. Det visste det länge sedan. Ja, fruktansvärt länge sedan är det. Det känns så. Då hade jag varit på predikantveckan. Och när jag kommer hem på fredag sen eftermiddag kväll så möts jag av ett budskap utav mina barns mamma. Ja, alltså det var, hon hade ju inga barn. Men hon berättade för mig någonting som var lite speciellt. Jag är gravid. Och vi hade väntat på att vi skulle bli det. Och så kom den där dagen då vi var till barnmorskan och så fick vi det där ultraljudet. Och då såg jag ju lilla Andreas för första gången. Men jag hade ju redan börjat älska honom innan jag ens hade sett honom. Och när jag såg ultraljudet så tänkte jag, ja det var ju inte mycket. Det var en liten skit där. Och jag visste ju inte om det var en pojke eller en flicka. Jag visste ingenting, jag var inte så jätteintresserad av det just då heller faktiskt. Det var ett barn, eller hur? Så hon hade hållit inne med den där hemligheten. Och jag såg inte lilla Andreas i det verkliga livet. Men ändå så började det liksom så här, det är mitt barn.
Och så föddes han 1991 och sen så gick det en tid. Och 1995 så hade vi väntat ganska länge på att få nummer två. Liksom. Och jag får nog säga att när hon kom och sa att hon var gravid, då hade jag redan börjat älska honom. Jag visste inte att det var en han heller. Men då, min kärlek till det här barnet började ju innan jag ens visste att den fanns nästan. Och 1995 så föddes det en liten pojk som heter Simon. Och när han föddes så var det var inte så svårt att komma på att han skulle heta Simon. Och en gång på en ungdomssamling så säger den ut ungdomarna, ja men det kunde man väl ge sig. Alltså du är ju pastor, så det är klart att de heter Andreas och Simon, lärjungarna. Och då kom jag på, jaha, jag har ju kallat mina barn för lärjungarnamnen. Men när jag började att fundera lite djupare på Simon, så betyder Simon någonting. Och hans namn betyder bönhörelse. Och vi hade bett i 4 år att vi skulle få ett barn. Så det var ju ganska givet. Ja, det var en liten parentes i allt sammans. Men ändå. Gud, han älskade dig innan han ens såg dig med sitt ultraljudblick. Visst är det gott? Han såg dig innan. Och lille Ole sjöng ju den där sången, vet du. Vad fanns jag innan jag kom in i din mage, mamma? Då säger jag, lille Ole, du var i Guds tanke. Och ibland funderar jag på om det är så mycket djupteologi i det. Vi får väl höra med Allan efteråt. Han kan ju det här mycket bättre än oss. Men kanske det ändå är ganska bra djupteologi i det. Därför att när Gud tänkte så älskade han dig innan du ens blev till. Hur var det vi läste? Vi älskar därför att han först har älskat oss. Det är så fantastiskt. Så kanske det ändå inte är så konstigt och så svårt om det står en lärjunge älskar. Gud älskade oss långt före han såg på oss i den där ultrablicken. Vi fanns i Guds tanke. Det är en kärlek som Gud har för dig. Så vem du än är, så älskar Gud dig. Men han älskar också din granne. Han älskar din trosyskon, alltså vi som sitter i bänken. Och ni vet, han älskar också gängmedlemmen. Ni vet den där som stökar till det Eskilstuna och skjuter grejer har sig, som vi kan tycka, det var väl ändå onödigt. Kunde du inte gjort någonting annat mer vettigt? Gud älskar den också. Innan han eller hon kom till. Romarbrevet 3:23 säger så här. Alla har syndat och saknar härligheten från Gud. Alltså ingen av oss kan ju på något sätt berömma oss. Eller hur? Ingen av oss kan säga, men jag var ju bara lite fel. Eller han eller hon var ju jättemycket fel. Nej, alla har vi gått miste om Guds härlighet. Och i kärnbibeln så trycker det på lite extra. Att vi har missat målet och vi saknar. Vi har gått alltså miste om hans härlighet. Så vem är vi att kunna säga att han skulle älska mig egentligen? Men han älskade ändå. Visst är det gott. I egen kraft är det helt omöjligt att nå Gud. Om inte Jesus hade kommit med påskens försoning som vi alldeles nyss har lämnat oss bakom, så hade det varit totalt ute med oss. Eller hur? Det är liksom kört. Punkt. Det finns inget hopp, det finns ingen möjlighet och vi kan inte nå Gud. Men så kommer Jesus som älskade oss ändå. Som älskar oss först. Och så säger han, i Johannes 3:16, så älskade Gud världen att han utgav sin enfödde son för att var och en som tror på honom inte ska gå förlorad utan ha evigt liv. Gud har inte sänt sin son till världen för att döma världen utan för att världen skulle bli frälst genom honom. Så när liksom vi har allting från skapelsens begynnelse, när vi tittar liksom tillbaka i första Moseboken och säger att nu var det ljus, nu var det mörkt och nu var det hej och hå.
redan där så såg han dig. Även om du kan se tillbaka på din historia och säga, där gick det fel, där gick det tokigt, där gjorde jag galet. Så säger han att han älskar dig ändå. Han tycker inte om när vi gör fel. Alltså han tycker inte om själva handlingen. Men värdet hos dig ligger inte där. Värdet ligger att han älskar dig. Vi älskar därför att han har först älskat oss. När vi inser hans oförtjänta kärlek till oss så händer det någonting inom oss, tänker jag. Alltså när vi börjar fatta liksom på någonting, en liten, jag skulle säga att frågan är ju hur mycket vi kommer att fatta det till fullt ut. Men låt oss säga att vi ändå kan förstå det till en del på något sätt. Så tror jag att det händer något stort inom oss. Den kärlek som vi möter från Jesus gör någonting med oss. Den vänder inom oss och famnar vår omgivning. Jag tänker mig att Guds kärlek, när vi får grepp om den, så går det ner i ditt och mitt djup. Och så blir det någon form av utlopp som gör att du kan famna den som du inte tycker om riktigt. Du kan famna den som gjorde dig illa. Du kan famna den som faktiskt du inte riktigt vill älska. Det förändrar vårt sätt att se på andra. Om Jesu kärlek får ta tag i oss, tänker jag. Och då tänker jag mig att då ser ju vi på människan på ett annat sätt. Vi ser det genom Jesu ögon, brukar jag tänka. Går det då att älska någon som har gjort dig illa? Går det att älska någon som du egentligen hatar? Går det någon som du, kan du älska den som på något sätt har gjort dig illa i historiskt sätt? Och då tänker jag att vid mänskligt sätt så säger vi på en gång, nej, det går inte. Glöm det. Men det går om vi får se dem genom Jesu ögon. Och jag kan bara säga det, jag vet att det funkar. Jag vet hur det är att i bitterhet se på någon människa som man tycker att den borde allt. Men att kunna få göra det på ett nytt sätt. Häromdagen så möter jag Caroline i vår butik. Alltså det hör ju inte till, jo det hör till vanligheten. Och så visste jag att du skulle sjunga och så liksom, då går man liksom till, hej vad tänker du och så vidare. Och så blev vi stående där. Och då visste ju jag lite grann vad jag skulle säga och tänka och så vidare. Och då säger hon så här, jag har jobbat med en sång. Det är ju typiskt Caroline. Och så här, nu har jag lärt mig en sång. Och så säger hon så här, jag vill sjunga Charlotte Höglund, sa endast kärleken segrar. Och jag bara säger, wow, du är så rätt ute. Och så kommer jag ihåg Charlotte Höglund, där, vet ni, när man växte upp och liten, och så Charlotte och Per, och ni som är unga fattar ingenting av det här. Men alltså, på den här tiden så var det i stort sett det vi lyssnade på när jag var liten, det var Charlotte och Per. Och så lärde jag mig den här sången också. Jag blev så glad när du sa det. Att du ska, får jag bara läsa texten för dig? Du ska få höra den sen, sjungande. Utav Caroline, inte mig. Så här, du kan aldrig segra så länge du hatar. Du kan aldrig vinna över ondska med hat. Endast kärleken segrar över ondska och hat. Hatet fräter sönder dig och binder dig i ensamhet. Övervinn din bitterhet med rätta vapenslag. Räck din hand till försoning. Sluta tänka tillbaka, våga tro på kärleken och du ska segra till slut. Enda kärleken segrar, du ska segra till slut. Älska de som hatar dig, välsigna de som hånar dig. Bet för de som sårar dig och handla kärlekslöst. Låt dig aldrig förbittras, hatet kräver din glädje. Lämna allt i Herrens hand och du ska segra till sist. Endast kärleken segrar över ondska och hat. Jag tror vi hinner läsa en liten längre text om synderskan som smorde Jesu fötter. Lyssna för att höra. Du får inte texten på skärmen. Du får antingen slå upp din bibel, Lukas 7:36, eller också får du bara lyssna.
En av fariseerna bjöd hem Jesus på en måltid, och han gick till honom och lade sig till bords. Nu fanns i staden en kvinna som var en synderska. När hon fick veta att han låg till bords i fariseens hus, kom hon dit med en alabasterflaska med olja och ställde sig bakom honom vid hans fötter och grät. Med sina tårar började hon väta hans fötter och torka dem med sitt hår. Och hon kysste hans fötter och smorde dem med oljan. Farisén som hade inbjudit honom såg det och tänkte, om den mannen vore en profet skulle han känna till vad det är för slags kvinna som rör vid honom, och hon är en synderska. Då sa Jesus till honom, Simon, jag har något att säga dig. Simon svarade, mästare, säg det. Två män stod i skuld till en penningutlånare. Den ene var skyldig 500 denarer och den andra 50. Eftersom de inte kunde betala, efterskänkte han skulden för dem båda. Vilken av dem kommer nu att älska honom mest? Simon svarade, den som fick mest efterskänkt skulle jag tro. Jesus sa, du har rätt. Sedan vände han sig mot kvinnan och sa till Simon, ser du den här kvinnan? När jag kom in i ditt hus gav du mig inget vatten till mina fötter, men hon har tvättat mina fötter med sina tårar och torkat dem med sitt hår. Du gav mig inte någon hälsningskyss, men sedan jag kom in har hon inte upphört att kyssa mina fötter. Du smorde inte mitt huvud med olja, men hon har smort mina fötter med balsam. Därför säger jag dig, hon har fått förlåtelse för sina många synder. Det är därför hon visar sin stora kärlek. Men den som har fått lite förlåtet älskar litet. Sedan sa hon till henne, dina synder är förlåtna. Då började de andra bosättarna fråga sig, vem är den här mannen som till och med förlåter synder? Men Jesus sa till kvinnan, din tro har frälst dig. Gå i frid. Runt omkring dig, där du sitter just nu, så sitter det andra i samma båt som du. Samma dom över oss. Men vi har samma oerhört stora och varma kärlek från Jesus. Så ingen av oss kan liksom slå oss för bröstet och säga liksom, jag är god nog. Den här kvinnan, hon älskade mycket. För hon hade fått mycket förlåtet. Och jag har bara en fråga. Hur mycket har du fått förlåtet? Och då tänker inte jag att vi ska börja räkna upp att ja, men jag stal ju där och så pratade jag illa där och så snattade jag där och så var det där. Nej, du har fått din dödsdom förlåten för att du hade missat målet som ingen annan kunde göra. Jesus säger att han ger oss ett nytt bud. Och budet säger ju faktiskt så här i Johannes 13. Ett nytt bud ger jag er att ni ska älska varandra så som jag älskat er. Ska också ni älska varandra. Om ni har kärlek till varandra ska alla förstå att ni är mina lärjungar. Helt plötsligt så blir ju inte det budet så svårt. Det blir ju inte så svårgreppat. Därför det blir en kärlek som rinner upp inifrån och ut. Inte en kärlek som blir en tanke, inte en förståndshandling, inte en konstgjord känsla. Den kärleken rinner upp i den kärlek vi har mött i Jesus. Då blir det möjligt. Och då kommer den här kärleken bli ett vittnesbörd ut över vår stad. Som blir långt mycket mer än bara ord. Man säger att en bild säger mer än 1000 ord. Och jag skulle påstå att den här kärleken som vi kan ha mellan varandra, den säger bra mycket mer än 1000 ord. Därför om människor ser att vi älskar varandra, så säger Bibeln, då ska de se. Då ska de förstå. Och då ska Jesus bli proklamerad genom din och min kärlek. Jag tror att nyckeln i det här ligger att vi blir drabbade av Guds kärlek. Du kan inte liksom ta den bara. Utan du behöver bli drabbad av hans kärlek. Det är inte bara en förståndssak som är i huvudet här uppe. Nej, det behöver ner i hjärtat. Det behöver liksom bli därifrån som det blir sitt utlopp. Och jag uppfattar det som att kärlekens utlopp kommer inte att komma överhuvudtaget från vår hjärna. Det går inte. Utan den kommer alltid ifrån hjärtats, där Gud har lagt ner evigheten i vårt innersta. Den enda gången jag tänker mig att vi måste använda förståndet,
Det är när vi upptäcker att vi saknar kärlek. Alltså när vi upptäcker att, nej men vänta nu, jag älskar inte min granne. Jag älskar inte min stad. Jag älskar inte Jesus. Då behöver vi använda vårt förstånd till att söka det och be vår Herre om att få drabbas av hans kärlek. Så därför tänker jag så här i slutet, så här tänker jag innan vi ska lyssna till den här sången, att vi behöver kalibrera oss. Vi behöver liksom ställa in och fundera på hur det är. Petrus, han är ju liksom en kändis ifrån påsken. Det är inte, det är ju mest Jesus, men sen kommer Petrus, tänker jag. Och Petrus, han fick den där frågan så småningom, älskar du mig? Älskar du mig? Och jag tänker att vi behöver ställa den frågan till oss själva. Älskar jag Jesus? Eller tycker jag bara om honom? Eller nej, han är ju som alla andra. Älskar du Jesus? Och jag skulle vilja att du ställde frågan till dig själv också. Älskar du din omgivning? Älskar du trosyskonen, de som sitter här i rummet? Älskar du din granne? Älskar du din stad? För jag tror att det finns en kraft inom dig och mig som kan och vill älska andra människor. Jag är helt övertygad om det. Men min fråga är, vill jag släppa fram den? Vill jag låta den komma ut? Alltså den är ju inte logisk. Den gör inte alltid som min tanke vill. För att logiskt sett så ska nästan vi alltid förtjäna vår kärlek. Men Jesus säger älska ändå. Och den kanske går på tvärs genom alla världens olika normer. Men jag undrar om det inte finns en kärlek inom dig och mig som finns där och som bubblar. Och den bubblar och vill liksom ut. Och frågan är bara om vi vill låta den bubblande kärleken komma ut till vår omgivning. Carolina, sätter vi piano så ska vi be först. Jag tänker att det är inte det enklaste. Vi kan inte säga till varandra, älska. Det går inte. Men Jesus såg dig innan han hade sin ultraljudblick på dig. Och innan du ens har format så sa han, nu ska jag skapa dig. Och jag älskar dig från början. Ändå. Och vad du än har i bagaget, älskar han dig ändå. Så stor är Gud. Om vi drabbas av den kärleken så tror jag det finns möjlighet att älska vår omgivning. Ska vi be. Herre, hjälp oss att älska. Herre, förlåt oss alla de gånger som vi misslyckas i kärleken. Förlåt alla de gånger som vi liksom inte verkar riktigt tycka om vår stad eller tycka om våra grannar. Men Herre, jag ber dig, hjälp oss att kunna få släppa fram den kärlek som du har lagt ner i oss, som finns en kraft i att vi kan älska. Och Herre, vi älskar det för att du har älskat oss först. Och jag ber dig att den kärleken skulle få börja sippra fram i vårat liv. Så att min granne och alla våra grannar skulle börja upptäcka att det finns en i omgivningen, i området, en granne som verkar älska mer än de andra gör. Amen. Du kan aldrig segra så länge du hatar. Du kan aldrig vinna över ondska med hat. Endast kärleken segrar. Endast kärleken segrar. Endast kärleken segrar över ondska och hat. Endast kärleken segrar. Endast kärleken segrar. Endast kärleken segrar över ondska och hat. Hatet fräter sönder dig och binder dig i ensamhet. Övervinn din bitterhet med rätt
detta vapenslag. Räck din hand till försoning. Sluta tänka tillbaka. Våga tro på kärleken. Och du ska segra till sist. Endast kärleken segrar. Endast kärleken segrar. Endast kärleken segrar över ondska och hat. Endast kärleken segrar. Endast kärleken segrar. Endast kärleken segrar över ondska och hat. Älska dem som hatar dig. Välsigna dem som hånar dig. Be för dem som sårat dig och handlat kärlekslöst. Låt dig aldrig förbittras. Hatet kväver din glädje. Lämna allt i Herrens hand. Och du ska segra till sist. Endast kärleken segrar. Endast kärleken segrar. Endast kärleken segrar över ondska och hat. Endast kärleken segrar. Endast kärleken segrar. Endast kärleken segrar över ondska och hat. Du kan aldrig segra så länge du hatar. Du kan aldrig vinna över ondska med hat. Endast kärleken segrar. Endast kärleken segrar. Endast kärleken segrar över ondska och hat. Endast kärleken segrar. Endast kärleken segrar. Endast kärleken segrar över ondska och hat. Tack kära Jesus att du hjälper oss Jesus. Du ser att det är, många gånger så är det inte lätt Jesus. Men endast kärleken segrar. Och tack för den kärlek som du gav till oss Jesus. Tack kära Jesus. Jesus. Hörrni, det här är evangelium. Gud har älskat oss. Och därför älskar vi. Jag tänkte när Peder citerade Jesus, när han säger att älska varandra som jag har älskat er. Ett nytt bud ger jag er. Jag hörde en gång pastor Mukwege från Kongo. Han sa, när Jesus sa det är ett nytt bud, det var då nytt bud? Det gavs ju redan i Gamla testamentet. Du ska älska Herren din Gud av hela ditt hjärta, ditt förstånd, din själ och din nästa som dig själv. Det är ett gammalt bud. Vad då nytt bud? Jo, men Jesus sa, älska varandra som jag har älskat er. Där har du det nya som kommer i med Jesus. Han är modellen för kärleken. Älska som han har älskat. Ja, nu har du hört evangelium ikväll. Nu vet du att du är älskad av Gud. Nu ska vi ta en liten stund där innan vi lyfter fram några bönämnen till. Men vi ska ta en stund och bara be tillsammans. Och du får riktigt supa in det här i din själ och i din ande. Jag är älskad av Gud. Oavsett situationen, oavsett hur du har det, så är du älskad av Gud. Han vill hjälpa dig. Och nästa steg, älska varandra som jag har älskat er.
älska varandra, men också att kärleken når ut till andra människor. Vi älskar därför han först har älskat oss. Ska vi vara i bön en några ögonblick och bara söka Herren tillsammans? Skulle du vilja att någon ber för dig, så vet du, här finns det plats. Några av de första bänken eller andra bänken här. Och det kommer en förebedjare och ber tillsammans med dig. Och du kan föra samtal, ni kan be tillsammans. Herre, jag tackar dig för evangelium som vi har blivit påminna om ikväll. Herre, att vi är inneslutna i din kärlek. Att dina ögon såg oss innan vi var formade i vår moders liv, så såg du oss, Herre. Och du älskade oss. Och din kärlek är så stor så att den till och med drev dig, Jesus, upp på korset i en död för vår skull. Tack för denna oändliga kärlek. Kärlek vid som oceaner, nåd så väldig som en flod. Halleluja. Tack att vi får vara inneslutna i din kärlek. Och jag ber här att din kärlek ska få födas också i våra hjärtan när det gäller andra människor. Att vi får vara med och föra din kärlek vidare. Halleluja. Låt Eskilstuna få drabbas av din kärlek, Herre. Låt människor som bor och bygger här få uppleva din kärlek i sina liv. Till förvandling. Till livsförvandling och till hjälp. Halleluja, jag prisar dig i Jesu namn. Herre, nu är vi inför dig. Vi ber bara, rör vid våra hjärtan. Halleluja. Halleluja. Lyft gärna upp din röst. Tacka Herren med oss. Tack Herre Jesus Kristus. Tack för din närvaro. Tack Herre för din närvaro här ikväll i den här stunden. Tack för din oerhörda kärlek till varenda en av oss. Tack Herre att det finns inga misstag. Inga misstag att en människa föds in i världen. Utan du var med skapelsen av en värdefull människa. Tack Herre för din kärlek för varenda en av oss, Jesus. Och så är det Jesus, du vet ju hur vi människor är. Hur vi kan inte krysta fram så som vi hörde av ordet idag. Vi kan inte krysta fram kärlek. Men tack Herre att du har lovat att vi är grenar i dig. Vi är grenar i vinstocken, Herre. Du har själv sagt att vi kan ingenting utan dig. Så tack Herre att du är här nu i den här stunden. När vi öppnar våra hjärtan och ber om, Herre, låt din kärlek genom den helige ande fylla mitt hjärta, fylla vårt hjärta, Herre. Så att den får flöda av din agerande med goda gärningar. Den kärleken som vi såg i ditt liv, Jesus Kristus. Åh, Jesus. Jesus. Herre, samma kärlek som flödar i ditt hjärta. Det som vi får veta, läsa om i Bibeln, hur du mötte människor. Herre, så att vi, din Kristi kropp, får bli som du
i Eskilstuna, Herre. När man ser oss, ser man dig, Herre. Herre, vi lyckas inte med det ensamma, men du kan hjälpa oss. Tack, Herre, för helige Ande som är här för att hjälpa nu. Göra någonting konkret i våra hjärtan. Och Herre, jag låter den helige Ande sjunga genom mig nu. Herre, tack att du gör ditt verk. Helige Ande gör sitt verk nu. Muando shakure plaham proko, muando kolehemanti kreto, wala limbaria korembe soko, buala lalia pro kreto, muando rante hemachi katia. Muala lambia kotu kreto, muala lalalia lombredo, muando kolehe mandom predo. Tack Jesus för helige Ande. Tack Herre för helige Ande och det verket som han gör i våra hjärtan nu. Amen. Vi har fått in några bönämnen till här. Be för min mamma. Hon ska opereras nu kommande måndag. Kär Jesus, du ser vilka problem det är. Hur det ställer till i vårt inre när vi går och väntar på operation, Herre. Hur oroliga och nervösa vi blir, Herre. Men Herre, vi kan lägga den här mamman i dina händer så att din frid får genomströmma henne. Din kärlek genom den heliga ande ska få uppfylla henne, Herre. Så att hon med tillförsikt och förtröstan lägger sig under kniven, Herre. Och låter du läkarna styras av dig. Hans händer ska styras av dig, Jesus. Så att allting blir och sker på bästa sätt, Jesus. Och att det blir helande och läkedom efteråt. Så att inga komplikationer inträffar. Tack, Herren Jesus Kristus, för det. Be för min mamma att hon får kraft att orka med sin flytt. Med allt det innebär av minnen. Tack käre Jesus. Du ser hur också det är svårt att ryckas upp med rötterna från ett ställe till ett annat. Det blir så oroligt och ovant här. Men Herre, du ska vara med din frid. För du har utav hela himmelrikets glädje och frid att ge den här människan. Tack Jesus för att du är med den här mamman. På bästa sätt, Herre. För du ser problemet. Du ser det här öppna hjärtat. Du ser det som ropar till dig, Herre. Om hjälp och förskoning. Tack, Herren Jesus, att du löser också alla problem med den här flytten. Alla minnen som finns. Tack, Herre, för att du vill vara med. I Jesu namn. Amen. Jesus, ge mig kraft och beslutsamhet att fatta din viljas beslut. Kära Jesus, vi beder. Egentligen behöver vi bara be dig om att få vara i din vilja och så förser du oss med kraft att utföra den. Tack Herre för att du ser det här valet och kvalet som den här människan står i. Tack Herre för att du öppnar den dörr som hon ska gå igenom och stänger den som gör att hon kan välja fel. Tack Jesus att du vill göra det så att det blir efter din viljas beslut allting. Så att allting blir på gott och väl skett. Tack Herre Jesus för att du vill vara med här. När vi står rådvilla, Herre, så är inte du rådvill, utan du råder och du leder oss för att du har lovat att vi ska få gå i förberedda gärningar för att ditt namn ska bli ärat. För du verkar i både vilja och gärning. Nu, Herre, ska du göra det i det här fallet så att beslut fattas åt rätt håll. I Jesu namn. Amen. Caroline ska avsluta vårt möte tillsammans med oss och vi ska sjunga tillsammans. Och alldeles strax så är vårt möte slut. Välkommen på söndag klockan 11 då möts vi igen. Och så nästa onsdag naturligtvis. Det här är ju de här ständiga eller återkommande mötena som finns.
onsdag 18.30, söndag 11. På söndag har vi också ett möte klockan 19. Så på söndag har du möjlighet att vara med både på förmiddagen och klockan 19. Men nu sjunger vi och så tackar vi Gud tillsammans. Vi tackar för evangelium som har gått ut till oss. Och så går vi hem glada, eller hur? Det står om den här etiopiska hovmannen. Glad fortsatte han sin färd. Han hade mött Jesus. Och när man gjort det, då är man glad. Och nu går vi glada, fyllda med Guds kärlek. Så att det, imorgon kommer det stråla om dig. Grannarna som behöver ett kylskåp eller om det är något annat, så kommer det märkas att du är fylld av Guds kärlek. Och då känner jag att jag tycker vi tillsammans ska sjunga Jag älskar dig Jesus. Det kan inte bli bättre. Jag älskar dig Jesus, jag vet du är min, och trots vad jag är i mig själv är jag din. Du frälst mig att